faktiskt känns det ju. Ja. Lite ledsamt är det nog som så här. Ja. Högspå. Ja, Axel Dahlströms torg. Att de fick för sig det här. Bankogatan. Att de inte kunde ordna det bättre. Dollargatan. Fyrkgången. Fyrktorget. Guldmyntsgatan. Järnmyntsgatan. Kopparmyntsgatan. Ja, det är lite svårt att förstå. Markmyntsgatan. Nickelmyntsgatan. Penninggatan. Pennygången. Plåtmyntsgatan. Tittade ju då på Riksdalersgatan. Nätet, alltså vad som stod på skärmen. Rubelgatan. Eller om jag sökte på Sikelgatan. Och då stod det ju ganska mycket Silvermyntsgatan. Hur man hade Sjukhundsgatan. Haft problem. För man hade tagit problem med elever från andra stadsdelar. Och de hade Växelmyntsgatan. Till det ordentligt här då. Alltså känner man att det var så när vi gick där. Ja. Högspunkt. Axel Dahlströms torg. Nej, alltså, då var det, det finns ju om man tittar på husen där omkring, va? Det finns ju inga barn här. Dollargatan. Det finns inga ungdomar Fyrkgången. I Högspå. Fyrktorget. Guldmyntsgatan. Järnmyntsgatan. Kopparmyntsgatan. Markmyntsgatan. Nickelmyntsgatan. Penninggatan. Penninggången. Plåtmyntsgatan. Riksdalersgatan. Rubelgatan. Vi river skolan, den här skolan. Sikelgatan. Vi river skolan och så blir det Silvermyntsgatan. Som de tänkte då. Sjupuntsgatan. Nu är det tydligen Störlingsgatan. Växelmyntsgatan. Någon slags häckningsplatser här. Örtugsgatan. De har på överklag och sånt. Så det kommer nog att dra ut. Det kommer att dra ut. De har ju en plan. De ska ju bygga bostäder här. Men det drar ut på tiden har jag förstått då.